Jag oj, knäcker ägg. Vill du knäcka ägg? Ja, det gör det. Det här är ett ägg. Var ska jag knäcka en sån där? Där. Här. Good. Good egg knäcking. För att fyra ägg är ungefär det man kan åka med. Ja, det är asbra. Så, sätta på den. Stenhårt. Vad trycker man åt det? Hängsam. Vi sätter på, ser du ugnen? Kom igen här. Helvete vad långsamt det går, eller hur? Sätt den på, på sjuan. Ska jag inte sätta på den? Säg den så här, skär ut en form. Ja, det har jag gjort. Fyra ägg, det har jag gjort. Fyra ägg. Fan, vad mer begär om honom, liksom. Vi öppnar den här på så. Fan. Fan. Tack för fingrarna. Bra, okej. Det är inte så att jag öppnar påsar varje dag. Det här ska vara kladdkaka, alltså. Gud, vad gott. Och det är ju riktigt choklad i. Ja. Sådär. Så. Ska jag testa vispare? Helt okej. Det här är liksom som nakna koppar. Är det varmt? Ja, ganska. Hör dig, kolla. Titta här, filma. Fyra ägg, för helvete. Ja, oj, oj, oj. Men du, den är inte på. Den är verkligen inte på. Men ganska varm. Finns ingen så av- och på-knapp? Kolla upp i taket, det är rött där. Ja. Kolla, fyra ägg. Vad är det där? Ljudeffekt. Det här är inget lätt jobb om man tror det. Hur kan jag göra det med två händer samtidigt? Det är mer än de flesta killarna klarar. Det är inte som man inte gjort det förut. Vispat ägg. Eller hur, Sanna? Kolla här. Kolla vilken smet. Oj, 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 oj. Ja, det är imponerande. Jag vänkar haschkaka. Mums, mums. Det här är... Jag skiter när jag har kaka. Här är kakan. Mums, mums, mums. Trycket är aldrig slutat rulla. Så. Här lagas kaka. Det är fan jävligt gött att bo där och laga saker. Det är för att jag är den perfekta killen att bo om du sa att jag tror faktiskt bra. Kolla här! Skulle du vilja smaka med den? Mm. Jag är fan bachelorette, alltså. Bachelorette, det är jag. Mm. Mm. Ugnen är klar. Ganska varmt. Vad tycker du om kakan? Jag vill ha kakan nu. Hur länge tar det innan den är färdig då? Fyra, fem timmar ungefär. Nej, men nu ska jag ha den här plåten i. Ja. Va fan? Ska du ställa formen? Ja, men ta ut plåten då.
Simon, ta ut någon hard på. Vi sa jag rätt nu? Yes. Yes. Kolla nu, nu ska vi hälla upp den här. Den har rört i 2 timmar. Det är bajs. Vad är bajs? Har du sett bajs eller? Har du sett bajs, Hanna? Nej, jag har inte. Jag vet inte, men när jag går och bajsar och tittar inte jag på när jag bajsar. Det är liksom en hel regel. Okej, you caught me. Du brukar aldrig kolla om det är en värld. Skit i det. Nu lagar vi kåka här. Gäller det att skrapa ur botten där nu? För det är att skrapa ur botten här väljer jag en vanlig sked. Det är faktiskt inte så dumt. Fortsätt med mer kockinstruktioner, Carl. Jaja. Jag tycker att det är gott att skrapa. Hur många ägg har du? 4 ägg. 4 ägg har man mycket. Med ljudeffekter. Ja, det viktiga nu när man ställer in den i ugnen är att tänka på att max 15 minuter. Annars blir det en torr som fan annars. Så, sedan, nu har vi täckt hela. Så, ser ni? Titta här. Täckt som fan. Ja, du får backa lite. Nu kan du visa. Så. Täckt som fan. Och så måste jag göra tummen upp när jag vinner. Så, nu är det viktigt att ha en telefon med timer. Jag väljer att ha min telefon med timer. Då väljer jag att ha en timer på max 15 minuter. Ja. Punkt. Så. Och under tiden 15 minuter så väljer jag att upp det som inte jag skrapar ur. Har ni några sista ord i kameran? Fan vad gott.